Nu har jag tagit sälen med motorcykeln här. Ska vi se vad vi har hittat här. Vi kan börja med lite allmänt. Tanken verkar ju ha åtminstone 7-8 liter bensin i sig. Det var ju bra, tack för bensinpriset. Den lär ju verkligen lukta gosigt här inuti. Men det är hur överlag ganska fin. Jag kanske använder den här ändå även om jag har 750. Kåpan, det här var ju här, tråkigt. Faktiskt självförvållat. Så. Vad har vi mer? Boxar, evreglas, allting är jättesmutsigt. Det är så här, jag kommer få lägga hur mycket tid som helst på att tvätta grejer. Blinkers, original. Jag kan faktiskt ha originalblinkers. Jag är ganska allergisk mot min blinkers. Säkerhetsboxer i. Fungerande sån. Trist historia där liksom kast. En går att använda. Vad har vi mer? Kablage. Här är fin. 3360 mil. Här är bra. Jag har faktiskt inte så mycket att ha. Styre kan vi inte använda. Bromsar ska inte användas, tack och lov. Koppling kanske. Den här ska jag försöka få rent på något sätt. För allt det här fungerar, men jag har inte riktigt tur hur jag ska få rent det. Tänkte faktiskt prova med diskbaljan, diskmedel. Den kommer bara linda lite. Jag lär väl återkomma till det. Det lät lite konstigt tyckte jag. Det var något som inte stämde riktigt. Det ska sitta fastsvett sådär. Och det här är inte så jätteenkelt att laga, tyvärr. För det här är ett tufft 4-1. Av något slag. Kan inte användas. Vad har vi mer? Gasare. Sadel. Hål i. Tror det finns flera. Reklam. Det ska säga den snygga skärm. Den måste jag försöka få tillbaka. Den hör till stilen. Bra, bra. Stötdämparen. Hade en jättesnygg förlängning. Här riktigt så här hantverk. Hur man bara hängt upp det i två plåtar. Som är underbart. Sving. Se om vi ska ha kvar den. Stödet, det är liksom, jag försöker göra en lätt motorcykel, jag har ett stöd i tungstål. Här är väl den stora delen. Den väger lite mindre än vad stödet väger. Bra grej. Allt i den här lådan hör till för att fästa motorn. Det är ganska mycket skruv på ett spett faktiskt. Med mer, plast, skruvar, gaffel, som inte användas, kåpa, motor står där. Håll du shit. Nu är det väl så att, nu börjar det absolut tråkigast av allting. Det ska bli rent där. Det ska bli så rent och snyggt så att det är... Ramen är väl en sak, men motorn, den kommer ju kräva mycket jobb som helst. Så nu är det bara att bita ihop. Sucka. Och sen börja tvätta. Det kommer inte bli kul. Men när det är klart, då är det kul. Då är det julafton nästan. Nu går jag och tvättar.